Så, Sverige! Ska ni börja supa nu? Så jävla coola varusmässoafton imorgon! Det fanns inga pengar att hämta från mig. Jävla stalking i typ 15 års tid. Fy fan! Och det fanns inga idéer att härma. Och inga skivor, ingen musik. Och inga böcker. Ingen kändis, någon gammal jävla Sara Källström. Och inte ens några videoklipp att titta på. Och inga kändisar i min närhet heller. Ha en kul resten av året. Ses till årsskiftet. Jag kanske lägger ut om vi lever. Det verkar vara apkoppor på hela jorden. Monkeypox. Om ni lever vid nyår, då kommer jag med ett nytt klipp. Annars kan ni titta på de här om jag inte tar bort dem. För jag håller på att häxa runt med dem. Sara Källström är galen. Jag hette Videmån innan. Ni bryr er ingenting, jävla fittorer. Nu får ni vara. För er själva och fira er jävla Valborg. Det är fortfarande från Trelli om någon ser det här. Jag är kär. Jag är hetero. Bye.